Men, ja. I Gamla stan. Jag tror att det är där någonstans, eller? Det är här borta. Det är här borta, så spelar vi på den 17. Jag har gått hit. Jag har gått hit. Det här har jag gått så många gånger, så jag tänker hälsa. Jo, hon heter i alla fall precis jämngammal med mig. Ja. Hon var ganska nyutbildad sjuksköterska. Hon var så härlig, vacker och ja. Hade roligt. Ja. Och så var jag med henne där och jag läste där på Skåprinken 14 och jag här är Fusenblad. Ja, det där är liksom charmigt. Magnus i Dala heter ju Rosenblad också, men jag frågade mig. Han har inte tänkt med henne. Jag frågade bara för 2 år sedan. Ja. Nej, men hon var härlig liksom. Ja, det var roligt. Jag råkade se henne på tunnelbanan i Mariatorget för 3 år sedan kanske. Men då hade jag ingen lust att gå fram och presentera mig sådär. Hon var där med sin en dotter som såg ut att vara 14 år och sådär. Ja. Mm. Ja, det är ett roligt minne där. Så härligt. Ungdom, frisk och sådär. Vi var unga en gång i tiden, ha? Vi var unga och ville sjunga. Vi var unga och ville sjunga. På lördagskvällen nu brukar vi träffas efter 8 på kvällen. Ja, så det är sånt. Ja. Så vid 8-tiden börjar det komma lite folk. Helt otroligt. Så det brukar kunna vara 5, 6, 7, 8, 9. Hej Eddie. Hej. Hej. Där är järnhästen. Hej. Ja, det är du där? Ja, fast jag skakar inte så ofta hand. Nej, men då får du bli det. Nej, skämt. Så här sitter vi på lördagskvällen och pratar om världsproblem. Alla glömmer någonting när de kommer hit. Ja. Jo, jag är expert på att glömma saker. Liksom. Jag stänga dörren där. Ja, just det. Jo, jag glömmer ofta saker här och var sådär. Sen ska jag till Hippegods och leta efter 2 saker som jag har. Du har varit här förut, ja. Vi var här en vecka sedan. Men då var det inte med Åke utan du var med... Jag var med Hans. Och jag glömde min hatt. Men den här är det inte Hans? Är det inte Hans hatt? Det är hans hatt. Han var med sina handskar. Mm. Vad är den andra handsken? Som sa på programmet till mig när jag skjutsade hans dotter i taxi, va? Ja. Kanske 15 år sedan. Då sa han när jag klev in i taxi, jaha, här har vi en handske, sa han, med sin typ på programmet röst här. Och så höll han upp den så där och så tog jag den. Och sen åkte de en bit i stan. Hur tar ni det? Jag fattar inte. Nej, alltså han hittade en handske där bak, va? Och så höll upp den så här har vi en handske, sa han. Ja, det var någon annan som hade glömt handsken. Ja, just det. Ja, ja. Och sen när vi kom fram då, hon betalade med kontokort där. Och så när han klev av, men titta, här har du den andra handsken, sa han så här. Var det hennes? Nej, det var någon annan som hade glömt i taxin. Det var bara att han hittade dem där. Ja. Han artikulerar såklart så orden liksom nästan studsar i munnen så här. Klart sådär. Mm. Gick det bra under granen? Jag sovade inte där. Det blev andra planen. Ja, det blev andra planen. Jag var alldeles för svag. Ja, du var lite skakig. Ja, jag var jättesvag. Det stämmer. Men idag ser du verkligen stark ut. Nej, jag är lite svag idag också. Jaha. Hur känner ni varandra? Har ni känt varandra många år? Vi har känt varandra hela livet. Alltså. Eller vi kan prata, eller oss två. Nej, ni två. Ja, alltså, ja, men på något sätt har jag känt Eddie hela mitt liv. Men, bara i rent mänskligt tidsmässigt, vad är det, en månad kanske? Ja, vad mer är det väl? En och en halv. Känner du Niklas också då? Alltså? Ja, och Niklas också. Vi har också känt varandra i hela vårt liv. Ja. Fast. Och hur är det då? Och vi har funderat 1,5 timmar. Ja. Och... Och han har sjungit som en gud. Asså? Ja, du sjunger ibland alltså? Ja, det gör jag. Mm. Helt otroligt. Det var ett minne man glömmer inte. Hur han sjung då. Nej. Det var helt otroligt. Ja. Vad gör du annars? Jag är urfolksdrottning. Alltså? Urfolksdrottning? Ja. Världen. Jag har skapat kärleksordningen i världen. Det kanske låter väldigt konstigare än vad det är. Men det är sant det jag säger.
Kan du engelska? Nej. Jag kan dålig engelska. Men det är riktigt bra. För det här är ju det värdefasta, hur du kan befria dig. Om du skiljer dig en gång i månaden så befriar du dig från påvens dödsbol. Och så kan du få 20 000 svenska kronor i månaden. För att du är svensk medborgare. Du, Dita. Ja. Du får komma lite oftare till min loppis här. Jag försöker spela Eddie. Jag brukar sitta här. För att du vet. Det var jag som satt där, tror jag. För du vet att, men var den det här fina stolen där då? Det var det, va? För du kanske inte var här på 70-talet. Jag var precis där, jag glömde min hatt någonstans. Jag hade klubbkamelen här. Men vad är det här för något? Det här är ett värdepapper som man måste fylla varje månad. Ja. Den här gången såklart bara en. Här skriver du ditt namn. Här skriver du också ditt namn. Här skriver du datum. Och signatur. Här ringer du in dem. Här skriver du in. Här skriver du under. Jag har inga briller. Men är det ett av två där? Ja, jag kan läsa med förstoringsglas sen så. Men i varje fall, här skriver du dina uppgifter. Men här behöver urfolksförening skriva in sina uppgifter. Så du behöver skapa urfolksförening här också. Ja. Och sen, här är det här värdepappets nummer skriver du in. Du behöver köpa en bok där du ska bokföra alla de här värdepapper en gång i månaden. Och då kan du dela ut de här 20 000 till alla med urfolksmänniskor i din urfolksförening. Och sen ska det här bäras till kommunens sos-chef och ekonomichef. De ska signera här. Och konvertera de här urfolkspengarna till de här dollarpengarna de påtvingar oss att använda. Och det här skriver du datum. Två veckor efter det här datumet som står här. Så de har två veckor på sig att konvertera dem. Jag förstår inte, men jag ska läsa den här ordentligt. Men här är min webbsida. Och vi har Sveriges monark, urfolksmonark Leif den första. Du hittar allt på webbsidan där. Ja, men jag har inget svärd för ofta. Jag vet. Hallå. Hej. Can I have a look around? Yes. That's the whole meaning of this place. Okay. Jag håller just på kungen om, titta. Va? Jag håller på kungen om vad vi har gjort idag. Ja. Det kommer att bli långt. Vi har varit ute i kärlek. Titta och många andra. Vi har pratat om 50 och alla biverkningar. Där ute med 92. Fick du samtal på mig? Kan vi gå downstairs? Ja, så gör jag. Ja, jag sjöng igår på Haninge kommun. Ja. Är du? Ja. När jag åkte till Tallinn, eller vad säger Riga. Men vänta, jag berättar. Ja, okej. Ja, visst, absolut. Jag sjöng igår på Haninge kommun. Ja. Som min dotter hade inte fått någon försörjningsstöd. Fast hon jobbar. Så gick jag lite och så stod jag där och sjöng för hela kommunen. Ja, det var härligt, fantastiskt. Och du sjöng ju så vackert också. I 10 minuter stod jag och ja.
När du sjöng där på båten där från Riga, det var ju som... Som du, och så kom de alla på balkongerna. Hela ja. Administrationen kom ut. Ja. Det var helt otroligt. Ja, verkligen. Härligt tycker jag. Mm. Jag tycker det är så skönt att göra såna här saker. Och väcka uppmärksamhet och lite uppväckande. Och sen idag blev det ett stort framsteg verkligen. Ja. Med alla dessa forskare. Ja, precis. Precis. Och jag fick några telefonnummer där också. Efter så stort lidande ja. Så kom det sån framsteg. Det var fantastiskt. Mm. Lidande, du tänkte? Ja, det är klart. Att jag har mina döttrar här. Ja, visst. Det är så jobbigt. Absolut, precis. Ja. Titta. Här är det som att komma till engelsk film om en antikvitetsaffär. Ungefär så här känns det som. Mm. Från 1800-talet. Nu finns det en plats för dig om du vill sitta. Wow. Okej, då gör jag det. Tack. Ja, vad har du gjort här? Jag ska se vad klockan är. Jag... Klockan är... Den största delen ligger på grusås. Ja, men kanterna, ligger inte de på pålar? Utanför, utanför långgatorna. Utanför? 10 meter från långgatorna mot sjön. Där står det på, inte på grusås. Utan det kan vara skräp och blandat alltså. Och det är också kol. Kol betyder ju fri man. Ja, just det. Gör det? Jag vet inte, jag gick ju också dit. Och ja, det är sånt där intressant. Jag fick en bra cykel. Betyder det sprungligen? Mitt på grusås och det här brukar vara i såsen. Så jag grev i källan till att ren fin sand alltså. Men hur dags var det där? Bara en liten bit. Alltså jag var där sent. Och det är alltså... Ja, så sent. För att jag gick ner just för att jag tänkte att det är den som kanske kommer. Men ordet stock, det är därför jag häpnade till. För Stockholm... Det finns ketchup och katsup. Nej, nej, men nu ska ni lyssna vad jag säger. Ja, förlåt. Jag håller i den. Jag kan ställa tillbaka den på originalplatsen. Ja, ställ tillbaka den så blir det lugnt. Lyssna nu. Ja! Det här är viktigt. Jag ursäkta mig, men jag vill berätta verkligen någonting otroligt häftigt. Ja. Och det handlar just om den här värdepappret som jag gav dig. Ja. För det är egentligen, du ska återupprätta din stock. Du ska säga, jag är stocken för min medborgarstat. Och då fyller du det här värdepappret. Ja. Du kan väl visa det? Stocken. För det här är din stock. Varje månad ska du fylla den och säga jag lever och jag ska ha 20 000 kronor. I am on the stock market, skulle jag säga. Och jag är den här statens stock. För vad är mänsklig civilisation? Den består ju av oss människor. Mm-hmm. Och vi är stockar i den. Och på Birka, jag var på Birka nu och Kalle Runristaren visade de här vikingagravarna där. Vet alla vem det är? Och där... Ja, jag vet det. Åke vet väl det också. Nej, men hallå. Ja, och där ville varje ett vara begravd från hela Sverige. Mm. För att det där är på Birka, Stockholm började. Mm. Mm. För man ville ha sin familjestock representerad i, och så byggdes Sveriges stat. Men de har stulit allting nu. Och genom det här pappret tar vi tillbaka det. Visa tjejerna. Ge runt den där lappen. Och jag är ditt av gudalandet som har skapat det här. Du menar att ätterna stal? Nej. Ätterna är det riktiga ju.
För medborgarna är ju stocken i staten. Men de ljuger nu och säger att det är guld och silver. Eller något annat bullshit. Och de säljer medborgarna på börsen nu. Som boskap egentligen. Och det är brottsligt. Det kallas ju av överklass i världen. Det kallas ju mest. De kallar människorna kapitalistiska. Alltså boskap. Vi är bara boskap så att säga. Eller nyss i högkanning. Och där fyller man in sitt namn. Och man fyller för vem man fyller det. För det kan man ju fylla för närstående också. Fylla i heter det. Ja. Men man måste ha en urfolksförening där man registrerar det i en liten bok varje gång. Och ni kan ha en urfolksförening här hos Eddie. Men för skåningar också, Amelia. Överallt! Det här är för hela världen. Men det är urfolksföreningen här för etniska svenskar, är det så du menar? Var man än bor ska det ju vara urfolk där, va? Som ska hantera stocken. Men var han ordförande, den här Ivan? Han är inte härifrån. Ivan orkar inte ens med det här. Han förstår inte. Jag har magisterexamen i ekonomi. Och jag förstår ju att det här är den riktiga grunden till pengar. För det är ju människorna som är grunden till pengar. Men just nu så hanteras hela pengastocken av påven. Det kanske visste ni inte, men så är det. Vatikanbanken. Men så här kan vi ta tillbaka det. Banker i USA. Men de hanterar det åt påven faktiskt. The Vatican, the city of London. Där är bankerna. Jag har sökt att jag har min läsare. Och Rothschild är bara administratörer åt Vatikanen. Goldman Sachs. Nej, jo, men hur som helst, vi vet inte vilka är de riktiga jävlarna, men i varje fall, det finns ju ett utbud. Vad har du rätt att säga? Jag är född i Lettland. Ja, och det lettiska är ju sanskritspråk som är levande fortfarande. Ja. Så är det. Ja, det tillhör indoeuropeiska språk alltså. Mm. Det gör inte estniska eller hur? Så nej, precis. Det är språk. Det är finska, estniska, ugriska. Finsk-ugriska, ja. Jaha, vad intressant. Det är inte lätt att veta. Det är preussiska. Preussiska var också det. Preussiska var det. Det är inte lätt att vara est heller. Men det är balt. Men det är balt. Ja, det är balt. Jag har inte åkat till Liga länge. Men jag har varit där. Den gamla staden är väldigt fin. Den jugendstil. Som Gustav den Stora har varit där och inte gjort en jättet. Haft i sig. Ja. Vanna Tallinn är fint också. Ja. Den är lite mer karamellfärgad. Mm. Riga är...